den fattigvård som Göteborg hade under början på 1800-talet, den förändrades egentligen redan under 1830-talet. Och de som styrde Göteborg, de tyckte dels att arbetshusen kostade alldeles för mycket pengar. Från början så var tanken att arbetshusen skulle kosta sig själva, men så blev det inte riktigt, utan man behövde stöd från staden. Och efter ett tag så tyckte man att det var inte värt det, helt enkelt. Och dessutom så tyckte man att om man erbjöd fattiga och arbetslösa arbeten på det sättet, då fanns det alltså en risk att arbetslösa från andra ställen skulle söka sig till Göteborg för att ta del av den här generositeten som man hade mot fattiga och arbetslösa. Och i mitten på 1800-talet så sker en hel del förändringar i Sverige som gör att allt fler människor flyttar från landsbygden in till städerna. Dels så börjar man lätta på en del lagar och regler, bland annat i hur man får flytta inom landet, men också vilka arbeten man får ha. Så någonstans här runt 1830, 40, 50-tal så börjar man luckra upp det som kallas för näringsfriheten. Och det innebär att man helt enkelt från 1860-talet så får man jobba med vad man vill. Det är inte lika reglerat längre. Och på samma sätt så börjar man kunna få flytta hur man vill. Och det har man inte kunnat göra tidigare, utan man har alltid behövt olika typer av inrikespass för att till exempel flytta från staden eller från att resa från landsbygden in till städerna och så vidare. Men det här lättar man lite grann på, och det här innebär att allt fler människor söker sig in till städerna. Och städerna börjar dessutom att industrialisera sig, att allt fler fabriker dyker upp i städerna och de behöver ju arbetskraft. Så då kommer det ju personer från landet in till städerna för att söka jobb där. Och det här innebär också att det blir allt fler fattiga i städerna. Och under 1860-talet så händer också andra saker i Sverige. Du har en del stora svältkatastrofer som sker, att det blir otroligt ont om mat. Och på landsbygden är det ju redan ont om arbete, och om folk börjar få ont om mat, ja, då börjar man söka sig från landsbygden. Dels för att komma in till städerna, till de nya industrierna, men också för att ta chansen att emigrera till Amerika. Och Göteborg var ju också den stora utskeppningshamnen där folk reste från Sverige för att ta sig vidare till Amerika. Så det kom ju ännu fler människor från städerna in till landet. Men redan innan emigrationen och redan innan industrialiseringen hade börjat dra igång, och innan man började lätta på de här olika reglerna som gällde flytt och näringsfrihet, då hade man i Göteborg bestämt sig för att vara hårdare mot de fattiga. För man ville inte riskera att Göteborg skulle bli en magnet för fattiga runt om regionen. För att om Göteborg blev känt för att man tog hand om fattiga och arbetslösa genom att till exempel erbjuda dem jobb i de här arbetshusen. Så att det första man gjorde, det var att man stängde ner arbetshusen, och så beslutade man sig för att vara helt enkelt tuffare mot fattiga och arbetslösa. Och en av åtgärderna man gjorde, det var att man byggde en stor fattig- och försörjningsanläggning i Göteborg där man samlade alla som inte kunde arbeta. Det kunde vara barn, det kunde vara fattiga, arbetslösa, det kunde vara sjuka. Men också personer med sinnessjukdomar hamnade på en stor fattig- och försörjningsanläggning som låg vid Drottningtorget. Och den här kallades också för Bracka, och namnet kommer ifrån Holtermanska baracken, som var den första typen av fattig- och försörjningsanläggning i Göteborg. Bracka på Drottningtorget, den blev ganska snabbt överfullt. Det blev alldeles för mycket människor i den här byggnaden. Och byggnaden var från början inte speciellt bra eller välanpassad. Så att det här fick man lösa genom att bygga en större anstalt, en ny anstalt uppe i Landala. Och så flyttade man de fattiga, sjuka, sinnessjuka och barnen upp till det som kallades fattigförsörjningsanläggningen Gibraltar.